Kalla på din hund. Bra. Så kan du göra halt där. Stanna. Ta för vana med din hund att ha kopplet i höger hand. Ha din godisbit. När du ska stanna, stanna då och så gör du den här lilla droppövningen. Låt han få kissa där och så. Och det är taggbuskar. Bra. Jättebra. Så stannar du där. Lyft upp handen. Nej, inte nu. Ingen godis nu. Så där sitter han inte bra. Var noga med rätt beteende. Gå fram igen. Så gör en halt. För handen rakt bakåt uppåt. Kommer du till, kom. Kom Lasse. Och när det blir så här då. Man har tänkt att man ska göra en sak och så blir det inte riktigt så. Då bryter vi ju direkt på den delen. För det är ingen idé att hålla på att gå och göra runt en massa saker och inte bli rätt. Utan när du lär din hund nu att den ska stanna vid din sida. När du har, du ser att hunden blir lite så här. Förmodligen han eller hon, eller vad är det? Han. Så har han fått godis när han sitter så här. Utan för handen runt och sen drar du uppåt och bakåt. Så ska du se att han sätter sig fint. Så går du fram och så en halt nu upp på handen. Sitt. Bra! Jättebra! Bra där! Och nöt på det här. Det är ingen idé att hålla på med massa andra saker då. Utan ska du träna på det här att han ska sitta rakt. Då går du och så gör du precis den där. Och du behöver inte lyfta honom så högt. Det är bara att du är över hundens nos. Då blir det en vana för hunden att när jag sitter så här fint. Då kommer jag få en belöning och det är godiset. Går du fram bara något steg. Och så stannar du och sitt. Nej. Tycker du att det där var bra? Nej. Då ska du inte ge en godis. Nej. Och det här måste man liksom komma ihåg. Att felaktigt, att du inte belönar det. För hunden vet ju inte det här egentligen. Hur du vill ha det. Utan då kommer han sitta så. Och så går du framåt. Två steg. Upp med handen. Halt. Bra där! Jättefin! Sen kan du minska den här handrörelsen lite grann. Så vänder du helt om. Var med handen nu. Upp med handen. Nej. Nu sitter han inte bra. Och går du framåt igen. Så gör du halt. Bra! Titta nu hur fint din hund sitter. Jättebra! Kom Lasse, kom. Då tycker jag så här, på det vi ser din hund gör just nu. Nu Jesper, att vi gör inget mer med den. Utan träna på det här med positionerna. Att du ska ha, för det är ingen idé att hålla på och gå runt massa trän och så här. Så länge du inte hunden är med vid din sida. För sen också när du får den här biten. Då kan du också göra de här fina små vändningarna och vända så. Så Lasse, då kör vi igång leken. Låg ner. Låt hunden få biten där, ja. Och så rör på det lite grann. Det ska vara lekfullt. Tänk på barna leker. De hoppar och springer och far. Så ja, bra. Och när hunden sliter och drar där bakåt. Om du då släpper den och så backar du bakåt lite. Så går du bakåt. Jättebra. Fånga upp honom, fånga upp honom. Kom. Duktig. Bra, och så fortsätter du. Samtidigt när du släpper den och går bakåt så ska du locka på hunden med lite. Jättebra. Snyggt där. Och när hunden så och så lockar bra. Jättebra. Och så gör slutar vi. Nu ska vi se hur det ser ut. Jättebra. Här är det en sån här ordning och reda så kommer in i det här. Jättebra. Det här var en fantastiskt fin lek. Jätte... Nej! Nu! Nej, det är rätt. Inte så. Nej. Men nu behöver du säga nej, för nu gör ni ingenting. Utan det gäller att använda ordet nej. Och det är jättebra att ha den här fokusen. Här är bra. Har du sagt nej, då är det nej. Men du är duktig på att inte... Nej! Bra! Nej. Jättebra. Kanon! Att du inte rycker undan. Och det man spelar lite på. Man säger ja, sen man så drar man undan och så ska vi hugga i. Och det är jättebra. Kör du igång leken igen. Ja.
Och så släpper du baka bakåt. Ja, han kommer igen och bjuder till. Det är jättefint. Så, och så bryter vi. Dra inte undan den. Visa den där. Och ser du det minsta så säg, visa fram den där. Nej! Såja. Så visar du fram den där igen. Duktigt. Nej, sluta. Nu lägger du ner den med handtaget ner sig vid din sida. Nej, håll in bara. Alltså bara, låt den hänga. Nej, sluta. Ja, jättebra. Ja, gå på. Nej, passan. Och så vänder du om och gör halt. Bra där. Så går du rakt fram på stigen. Titta, passan, passan. Så ja. Bra. Nej, bra. Och så gör du halt. Titta. Vad han kan. Och så bjuder du honom på en lek. Då säger du varsågod eller vad du har för någonting. Med dutten. Låt den få tag på en bra. Och så bryter du. Vad tycker du ska träna på i det här måning och reda? Det är även i den här leken. Han är jättefin att leka med. Svarar snabbt så vidare. Kör igång leken på kommandoorden. Och sen stanna. Och när du stannar, då ska han stanna. Sen ska han kunna släppa den här. Då. Fint. Och du in... Nej. Lilla gubben. Och låt han vara där. Ja, ibland kan de bli för trötta. Så att du inte behöver, för det blir lite så att handen förs här och försöker skydda så inte han ska ta den. Erbjud, det var lite grann vi pratade om där på lunchen, att man kan dölja eller erbjuda. Visa fram att du har den där. Nej, tala om tydligt att den där ska du inte ta. Men nu får du den på ett kommandoord. Det tycker jag du ska jobba med. För det blir lite av ordning och reda att du talar om att nu börjar vi och nu slutar vi. Så blir det här kanonbra. Jättetrevlig hund. Har du några frågor på det vi har gjort med leken? Nej. Vad är det? Nej. Tror du att de här råden har fått att det är någonting så att du känns att du skulle kunna hantera? Ja, definitivt. Det är enkelt. Ja. Enkelt. Svart och vitt. Ja. En hund kan svart och vitt. Den har ingen gråzon sådär. Eller lite grann eller kanske lite mycket. Nej, det existerar. Nej. Antingen får ni eller så får ni inte. Återinkallning. Ja. Vanliga inkallningen det är ofta att man har på en plan. Man sätter hunden och ropar in den. Men nu ska hunden få fria möjlighet att springa iväg. Och när du säger att hunden hittar någon doft. Då ska du säga hundens namn eller vad du har. För att hunden ska komma tillbaka. Nu kan du kalla på din hund. Bra! Det var fint! Jättebra! Nu ska vi göra en svårare övning. För att se det här med återinkallning. Så du står kvar med din hund här. Jag går dit upp i backen och gör en liten retning i backen. Så kommer jag tillbaka. Och talar om när du ska släppa din hund. För då kommer han förmodligen vilja sticka dit och se vad det här är. Strax innan. Men jag talar om när du ska kalla in din hund. Får vi se vad han gör. Det är bra. Det där är en bra egenskap. Han vill. Så nu står vi still här en liten stund så att det inte blir för mycket explosion. Så. Då kan du koppla loss honom. Och så säger du nog hopp och lek eller vad du har till honom. Titta inte på din hund. Titta rakt fram. Då går du fram lite då. Nu kallar du in han. Ja, jättebra. Ja, det är denna. På in den. Ja. Bra killen. Nej. Har du någonting att erbjuda honom? Ja. Ta vara på. Ja. Nu kunde du vara nyttja situationen. App. Hallå där. Bra killen. Här kunde du en gång till, nu har du missat två tillfälligheter. Ta in han vid sidan. Ja,
Alltså det, för att vara effektiv i sin träning och få ut så mycket, maximalt så mycket som möjligt, så ska du hela tiden tänka på det här. Vi körde ju inte den här självaste fotgående fullt ut, och jag vet att du frågade lite grann så här, hur nära måste hunden vara benet? Och den behöver inte vara som den här planlyn, att den ska vara klistrad här upp hit. Men den ska hålla sig här. För går han för långt ut, då kan stridsframbrott som kommer där ramla över din hund. Och när man kommer då och går runt, vi tittar på labradoren där som klev ut lite grann mycket, tyckte jag. Att man går runt och vänder så här, då vill vi inte ha hunden där borta. Den ska vara här. För den som kommer, skyttekamraten bakom, kommer ju vara vägen. Och då om man har ett grundtänk på det här, att hunden ska följa mitt vänstra ben. Kliver jag fram så ska han gå framåt. Kliver jag bakåt så ska han gå bakåt. Kliver jag så ska han gå med så. Och att det håller så ska han flytta sig så. Då blir det automatiskt för hunden att när jag kommer ska jag göra en snabb sväng och jag gör så, då kommer ju hunden med. Så det ena liksom föder det andra när man lägger ihop alltihopa. Bra! Trevligt! Stämmer. Det stannar. Sitt. Bra. Nej! Nej! Sitt! Burax! Vänta inte för länge, för du säger att ju längre han sitter, ju mer tittar han sig runt omkring. Varsågod, kom. Jättebra. Burax, här. Nej. Så, sitt. Sitt. Lasse, det här klapp, klapp, klapp. Ja, jag vet. Är du med på det? Ja. Bra, bra, bra. Att det ökar ju, höjer lugna, fina belöningar till det hela. Mm. Och när du tränar på det här sen nu, vänta inte för länge. Nej, för jag trodde du skulle säga till när. Jaha. Okej, men vi gör det här en gång till. Ja. Varsågod. Jag tror jag... Går du inte runt där? Nej. För då talar du om för hunden, utan de går upp samma väg där. Burax. Så, ta med dig boven. Burax. Ja. Kopplar du loss? Mm. När du kliver över hindret så kan du direkt vända dig om så att du har ögonen på honom hela tiden. Stanna där. Stanna. Bra, jättebra, mycket bra. Burax, hej! Burax! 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 Bra! Lasse, sätt på honom koppel. Jag tror att du skulle vinna på att ha någonting annat när du vill att hunden ska komma. Mm. Nu tänkte jag så här, nu ska jag räkna hur många gånger du säger Burax. Ja. Jag gjorde det, men jag kommer inte att tala om det. Nej. Nej, för du vill inte veta. Nej. Och han lyssnar inte på det här Burax. Nej. Han startar fullkomligt i när du säger Burax, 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 Burax. Så försök att hitta någonting annat istället. Mm. Så får som att han kommer till dig. Och då ska han ju komma också. Mm. För han liksom säger, åh, jag hör det. Det vet jag, det har jag förstört. Ja, nej, du har inte förstört det. Det är bara att försöka komma på några andra grejer istället. Ja, du kan säga hit. Mm. Du kan säga vad som helst. Mm. Men att du bryter det här, för att han kommer ju ändå inte. Du kan ju till och med locka honom med en liten godis eller något sånt där, det visar skramla, så att du bryter. Bra, men då har du fått lite att träna på. Ja. Ja. Och så gjorde du jättebra när du satte honom och klev över. Du visste att han skulle komma, att du gick baklänges. Det var jättebra. Mm. Och så ta in honom så här. Kanon!